Hey, okay. Me, Mark Pets. Och då är det gubbröra. Enligt den här restaurangen. Ser ut sådär. Och då ingår det även ett sill. Och lite lök. Och sen har vi en forsk ägg. Och sen har vi sån här croton. Och lite sånt där. Då vi testar direkt. Vi tar lite en sillbit. En lök. Och så har vi lite sån här ägg till. Och så testar vi. Tjong i buljongen. It's nice. Då går det en Hallandsfjärd. Och det hugger ner bra. Ja. Okej. Den här fiskgratängen. Nu.